Äntligen sova, Bosse. Men titt, vad gött Pontus, va? Men är det inte lite synd på Isterband och inte få ta en öl till? En tisdag. Ja, det kan man väl få göra. En liten öl mitt i veckan utan att man är någon parkbänksalkoholist för det. Okej, en öl då. En öl. Det är ju som att ta ett chips där, det är ju omöjligt. Men, du tror väl inte att jag har problem? Att jag måste ta en öl? För mig är det bara en liten extra vardagspiff. Ja, men en liten extra vardagspiff, det kan lätt bli en vana, vet du. Jo, men för mig är inte alkohol viktigt, Pontus. Jag kan lätt ta en bit månad, ja. Jag kan börja nu om du vill. Bra. Men vänta lite, du var dum. Jag fyller ju år imorgon, ja. Vi ska ha fullstadsmiddag. Ja, jag börjar i övermorgon. Jag har bara en vit månad, Solbritt. Jaha. Vad gör du här på systemet då? Men jag är inte alkoholist! Nu känner jag att jag måste få försvara mig här lite grann. Jag tog en öl till maten, ja det gjorde jag. Och det var i tisdags. Vi åt Isterband. Och då sa jag till min man Pontus, då sa jag så här, Pontus, jag skulle vilja prova en vit månad, ja. Ungefär som när man drar ner på feta såser och vinerbröd. Av kaloriskäl, inte för att man är beroende.